voy a danza. Hay que cantar un baile. O ahí pesón. Vad handlar boken om då? Pesson. Vad bra, läs den för mamma. Ja, det är ingen pesson. Han hade stor näsa. Titta, han har stor näsa. Det är nog Pinocchio. Han fick en lång näsa när han ljög. Läs boken, får vi se. Om den är spännande. Vad är här? Här ska han. Han tar bort hans skor. Där han inte vill ha. Han tycker det är osynt. Så han tar bort hans lilla skor. Men det gör han inte här. Han måste ha lite spikar i en skådan. Han tycker det att de här kommer, han är arg på han och han är jättedom han kommer. Han är jätte, han kommer, ska se en lite bråttom. Han är jätte, han kommer lite till han. Det får man inte. Titta vilken våg, ska spruta lite vatten på honom. Han simmar i vattnet, han är gett. Stackarn. Hans pappa måste komma och rädda han. Han säger, nej, du kommer lite våg och ta mig. Och den rädder upp mig. Hallå pappa, Nocki pappa, han heter Pinocchio. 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 Mm. Hans pappa måste hjälpa Pinocchio. Ja. Här har han hjälpt han. Pinocchio måste hjälpa mig. Valarna kommer och hjälpa mig och äter upp. Men det var ingen fara, säger han. Någon har tagit sönder hans lilla skor.